betalning. Okej. Kom hit, ni kan gå. Vad gör ni? Kom. Hit. Va? Vad? Vi är klart betalning. Ja, jag märkte det. Centrum, de ska bara göra en tagning så får det gå förbi. Tagning. Okej. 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 Mamma! Mamma! Ja! Tysta tagning! Och kamera! Mamma! Tack, vi släpper på. Vi går förbi.